När ni nu har sett i mina tidigare videor dels hur cellen delar sig och dels hur DNA replikerar sig och fördubblas och dels hur det bildas gameter, det vill säga i reduktionsdelningen eller meiosen, ja, då är det dags för oss att röra sig ett steg uppåt, så att säga, och se hur det går till när olika egenskaper ärvs från föräldrar till barn eller från föräldrar till avkomma. Det ska handla om klassisk genetik och vi börjar med något som kallas för monohybrid Och då kan vi ställa sig frågan så här, hur kommer det sig att det finns så många olika varianter av olika slag? Hur kommer det sig att människor ser olika ut? Hur kommer det sig att pingviner ser olika ut? Även om vi har samma art av pingviner, så ser de lite grann olika ut. Hur kommer det sig att blommor ser olika ut och allting sånt där? Det ska vi prata om just när det gäller monohybrid och vi börjar just nu med att titta tillbaka på en gammal grek, en sån här klassisk antik grek. Hippokrates, han eh, brukar kallas för läkekonstens fader. Han levde mellan 460 och 370 före vår tidräkningsbörjan och skriver upp det här också att han var läkekonstens fader. Och han gjorde nog mycket som var bra. Eh, men han antog också hur det gick till när egenskaper ärvdes. Och det gjorde han på ett sätt som var helt Fel. Han tänkte sig nämligen så här att när eh, egenskap ärvs från föräldrar till barn så sker det som en slags blandning av vätskor. Och det är ju ganska lätt att föreställa sig att det kanske skulle vara på det viset. Om man tänker sig en mörkhyad mamma får barn med en väldigt ljushyad pappa. Eller tvärtom, så blir barnen ofta någonstans mittemellan det där riktigt mörkhyade och det där riktigt ljushyade. Så man kan förstå att han tänkte så. Men som vanligt, de här grekerna, de gjorde inga experiment. Så att det här är ju inte sant, det som Hippokrates gjorde. Istället så fick det dröja eh, 2000 år, drygt till och med 2000 år innan någon faktiskt kunde utreda vad det var som skedde. Och det som eh, är ett riktigt klassiskt exempel Eh, när vi då talar om blandning av vätskor, hur kan det då vara så att två brunögda föräldrar kan få ett blåögt barn? Och det där som sagt är ett riktigt klassiskt exempel som jag tror finns i nästan varenda biologibok. Det är bara ett problem med det. Det är ett riktigt dåligt exempel. Det är nämligen så här. Att det där med ögonfärg, det är inte så att man bara är blåögd eller brunögd. Som du ser på den här bilden finns det massor med olika varianter utav ögonfärg. Och ögonfärg går i princip från Ljusgrått ända till riktigt mörkbrunt. och Det finns en massa olika varianter där. Mellan grönt och lite mer rött i, och lite mer blått och lite hasselnötsbrunt. Eller som hasselnötsbrunt har vi typ här och så riktigt mörkbrunt där. Och sen så har vi olika typer. Alltså det där med ögonfärg, det är mycket svårare än vad som... Det är mycket mer komplicerat än vad som bara ärvs på ett enkelt sätt. och Dessutom är det så att ögonfärgen beror inte bara på själva färgen som man har i regnbågshinnan iris. Utan också på hur irisen är konstruerad, hur kollagenet är uppbyggt i irisen. Så det är massa saker som påverkar ögonfärgen. Och det är ett faktiskt riktigt dåligt exempel på hur saker och ting ärvs. Finns det inte något bättre exempel på det då? Jo, det finns förstås, men kanske inte något som är lika i ögonfallande. Men jag ska försöka ta upp något exempel här som är bättre, tydligare i alla fall. Men först! Så måste vi ta och titta på något som kallas för livscykeln. Och det här tycker jag nu, nu är det verkligen dags för dig att skriva dina anteckningar också. Livscykeln den är så här, vi börjar med en individ här just. Här råkar jag rita upp en kanin eller någonting. Eller några cirklar som ska försöka föreställa en kanin i alla fall. Och när kaninen ska reproducera sig så bildas det förstås via meios så bildas det gameter. Och gameter är ju ett uttryck som du har hört talas om tidigare när vi pratade om reduktionsdelning, alltså meios. Och gameterna för en kanin, det är då förstås ägg som jag kan föreställa här och spermier på det här sättet. Och sen så vid befruktningen när ägg och spermier möts och går ihop Ja, då händer det någonting speciellt. Det är nämligen så här att gameterna, det vet du redan, att de är haploida. De har alltså en enkel kromosomuppsättning. Men när det då sker en befruktning så blir det någonting som kallas för en zygot. Det här är nu ett nytt uttryck som du ska lära dig. En zygot, det är en befruktad äggcell. Och zygoten, precis som den vuxna individen här, det är ju diploida individer. Och den vuxna individen som jag skrivit här, via mitos så ja, zygoten delar sig och blir så småningom till en vuxen individ. Så den här bilden tycker jag att du ska ha i dina anteckningar också för att du ska vara medveten om vad livscykel är och hur eh, det skiftar generation mellan haploid och diploid generation. Vi har en kort haploid generation här. Det är alltså gameterna som är haploida med en enkel kromosomuppsättning. De tillsammans bildar en zygot. Det är den befruktade äggcellen. Och zygoten och den vuxna individen, de är diploida. Där har vi den diploida generationen. Så var det med livscykel. Och vi ska använda de här begreppen lite grann när vi går in just på den klassiska genetiken. Klassisk genetik nu, den kan man säga, den grundlades helt och hållet med hjälp av den här mannen, Gregor Johan Mendel, eller bara Gregor Mendel. Han levde år 1822 till 1844 i Bryn, Det är Brno i nuvarande Tjeckien. Och Han var en katolsk munk. Det kan man nästan se på bilden här. Han ser sträng och katolsk ut, tycker jag. Han har ett kors som hänger här nere och så. så han, man kan säga att han var munk. Men det han framförallt gjorde, som var viktigt, det gjorde att han numera kallas för genetikens fader. Och vad var det han gjorde för någonting då? Jo, så här. Han korsade luktärter framför allt. Och i ett klassiskt exempel så korsade han just röda och vita luktärter. Luktärtor de ser ut så här. Det är en, ärt, en ärtväxt. Och som du ser den har ganska fina blommor och den luktar ganska gott också. Och det klassiska med de röda och vita luktärtorna här. Ja, det som han gjorde var att han klippte av ståndarna för vissa. Av ståndarna hos luktärterna eller hos alla blommor i själva verket är de Eh, hanliga könsorganen. Och det gjorde att han kunde kontrollera vilka eh, blommor som befruktade vilka. Alltså han kunde kontrollera helt så att det inte bara blev slumpmässigt. Så han bestämde att de här skulle få avkommor. De här skulle få barn. Ja man säger inte barn om blommor. Men de skulle få avkommor i alla fall. Och de här skulle inte få Så han kunde kontrollera det helt och hållet. Skriv det här i dina anteckningar också. Och så tog han då pensel med pollen från vissa växter som han ville korsa och så förde han över dem till andra blommor. Precis som jag sa då, han kunde bestämma helt och hållet vilka som skulle korsas med varandra och få avkommor. Vad var det han gjorde då för någonting? Jo, han korsade helt vita luktärter med helt röda luktärter. Och vad fick han för resultat då? Ja, nu har det blivit dags för dig att rita och skriva ganska mycket nu. Och om det är så att du är riktigt duktig på att rita så kan du rita en sån här som föreställer ungefär hur en luktärt ser ut. Ganska likt i alla fall. Eh, nu är det tyvärr så att jag är ju inte särskilt vass på att rita. Så att för mig, så vi tar skippa skippar den där snygga luktärten och så gör vi en blomma som ser ut så här istället. Det här är inte en lukt, alltså en luktärt ser inte ut så här. Men det här är en vit blomma. Den går snabbt och lätt att rita. och ritar. Du kan rita den också i dina anteckningar. Så där har vi den vita luktärten. Okej? Okay? Okej. Okay. Så en helt vit luktärt här. Den korsades med en helt röd luktärt på det här sättet. Då skriver man också ett kors där för att man säger att man korsar dem. Det här kallar vi nu för parental generation Parental betyder ”parent”, betyder förälder. Det här är föräldragenerationen. Och när de korsades så fick de ungar. De fick barn. Det blev avkommor av det. Och det kallar man för F1-generation. F1 här. F 1 där det står för filio, som betyder eh, son på latin. Så det här är första avkomman från de här föräldrarna här. Och då blev det så att allihopa utav de här blommorna, de blev röda. 100% röda blommor skriver vi här. Och det Mendel gjorde då var att han konstaterade att den här röda färgen, den dominerade över den vita. Och den röda färgen, sa han då, den är dominant och den vita färgen är recessiv. Så där har vi de begreppen, dominant och recessiv. Vad gjorde han sen då? Jo, han gick vidare med de här f 1 här F1-generationen, och återkorsade dem med varandra f 1 återkorsades. Och det gjorde han på det sättet att, ja, vi ritar upp det här helt enkelt. Vi har F1-generationen då här. Vi har en röd och en röd som korsas med varandra. Och vad hände då? Jo, då hände något spännande. Nu kommer vi till F2-generationen. Det spännande som sker här är att han fick utav fyra blommor så blev Tre stycken röda men en blev vit. 75% röda blommor, 25% vita. Och nu säger man så här att den vita färgen klyvs ut. Det är det som det här menas med. Och det är då vi kommer just till begreppet monohybridklyvning. Monohybrid, det betyder så här. Mono, det betyder att det är en enda egenskap vi tittar på. Hybrid, det betyder ju sammansättning av två stycken olika grejer. Om du tänker dig en hybridbil så är den kanske hybrid. Dels har den bensindrift och dels har den eldrift. Så det är liksom ihopkopplat av två olika grejer. Och så är det ju med de här blommorna också, att egenskaperna är hopkopplade. Röd och vit egenskaper som är hopkopplade. Men det är bara en enda egenskap. Så därför är det monohybrid. Och sen just det här med klyvning. Det är att den här vita färgen, eller den recessiva, det recessiva anlaget klyvs ut i F2-generationen. Monohybrid klyvning. Så det här upptäckte Mendel. Det här sker så här. Och så har han satte och lagar för hur saker och ting ärvs. Problemet nu här med Mendel, det var att man visste inte så mycket om cellerna när Mendel höll på. Mendel, han publicerade sina resultat 1866. Det är värt att notera kanske att 1858 så hade Darwin publicerat sin eh, skrift om evolution och evolutionsteori. Eh, och Darwin han brottades med det här problemet. Hur går det till när egenskaper ärvs? Han visste inte riktigt. Och Mendel, han visade det här 1866. Men av någon anledning så var det ingen riktigt som tog någon notis om det. Så Mendels arbete föll glömska ganska mycket ända till 34 år senare. År 1900, tre stycken Nederländska forskare de Vries, Corneus och Tjermak de återupptog... De hade gjort i princip samma upptäckter som Mendel. Och så när de tänker att de ska publicera det här så läser de Mendels resultat och ser vad han har gjort. Och de mycket väl... För, eller mycket väl gjort. De gav Mendel helt och hållet äran för att ha det här. Det var ganska tjusigt gjort tycker jag att de gjorde det. Men i alla fall hur kan de här resultaten förklaras? Hur kan den monohybrida klyvningen förklaras? Det är nu vi ska gå in och kolla på hur det ser ut i cellen. Först och främst så skriver du så här i din anteckning också att gener finns i par. Och nu har jag ritat ett par homologa kromosomer här. Och Homologa kromosomer det innebär ju att de bär på samma uppsättning gener. Vi får ju en variant ifrån mamma och en variant ifrån pappa. Och det här tecknet som är här uppe det, ska, det är ett klassiskt tecken för Hanligt. Så jag säger att den här mörkblåa här, är den hanliga kromosomen. Och den eh, här är tecknet för hona och det här ska då föreställa den honliga kromosomen. Det är ju inte så att de är mörkblå och ljusblå i verkligheten. Men jag har gjort så här bara för att det ska synas ordentligt. Okej? Okay? Så kommer nu några begrepp som du måste ha klart för dig. Nämligen det första här. Nu säger jag så här att genen för blomfärg finns i detta locus. Och locus, det är latin och det betyder helt enkelt plats. Och locus, alltså det är en plats på en kromosom. Nu är det inte så. Jag vet inte var locuset för blomfärg faktiskt sitter på den här kromosomen. Så jag har bara ritat in det på ett ställe för att visa att det ska vara tydligt på något sätt. Eh, så tro inte att det är så här exakt det ser ut i luktärtor. Utan det här är bara för att illustrera hur det skulle kunna se ut. Så jag har skrivit så här att genen för blomfärg finns i detta locus. Och locus i plural, det blir loci. Uttalas det loci. Ett locus, flera loci. Så på varje kromosom här har vi alltså ett locus för blomfärg. Men i varje kromosom så finns det en massa olika loci där det sitter olika gener. Så vi kan faktiskt säga så här också att homologa kromosomer, ja, de har samma loci för att de bär på samma gener. Men generna kan nog finnas lite olika varianter och som du ser har jag gjort rött och vitt här för att illustrera att vi har två stycken som kallas för olika alleler. En allel för röd blomfärg och en allel för vit blomfärg. Och en gång till, för säkerhets skull, så säger jag så här att det, är inte, det ser inte rött ut på det här sättet i den här kromosomen. Det ser inte vitt ut. Utan jag har gjort det rött och vitt bara för att det ska vara tydligt illustrerat att det finns två olika alleler här. En röd och en vit blomfärg. Och vad är då en allel? Jo, en allel, det är en genvariant. Det är samma gen här. Det är en gen för blomfärg. Men den ena genen här ger vit blomfärg och den andra här ger röd blomfärg. Och sådana här olika genvarianter, de kallas för alleler. Så, gener finns alltså i par. Hur är det nu då om det råkar vara samma eller olika alleler i en blomma? Nu är det ju så här, vi har sagt redan, att röd färg dominerar över vit. Den vita färgen är alltså recessiv och den röda färgen är dominant. Då skriver man det ofta så här, ett stort A för den dominanta egenskapen och ett litet A för den recessiva egenskapen. Och då ska vi ta och titta på lite grann olika varianter. Här har jag då två stycken kromosomer. Det är då en mörkblå pappakromosom och en ljusblå pappakromosom. Men ser du att de bär på samma allel där, nämligen för den röda färgen. Och hur, vad händer då för någonting? Ja, för det första ska vi skriva in här att vi kallar dem för stora A, båda de två allelerna. Och sen ska vi skriva upp två stycken begrepp här som du ska lära dig nu också, nämligen genotyp och fenotyp. Den här nu som bär på två stycken dominanta alleler. Den kallas för homozygot. Och homo betyder ju samma och zygot, kommer du ihåg, det var det, det betyder befruktad äggcell. Så homozygot bär på två stycken exakt likadana alleler. Just den här är så homozygot, stora A, stora A. Det är genotypen, vilken typ av gener den bär på. Fenotypen nu, det är vad det är vi ser med blotta ögat hos den här växten, nämligen att den blir röd. Så homozygoten påverkar äh, förlåt, Genotypen påverkar fenotypen. Här, i det här fallet, har vi homozygot stora a, stora a, och då blir fenotypen röd. Vi ska ta och titta på en annan variant också. Här har jag samma, en pappa gen och en mammagen. Och här råkar det vara anlaget för vit blomfärg, det recessiva anlaget här. Vi skriver det recessiva anlaget lilla a och lilla a. Den här också är genotypen homozygat. Homozygot. Men det är nu homozygot för den recessiva allelen, nämligen lilla a, lilla a. Och fenotypen då, det vi ser hos den här blomman, det är att den är vit. Vi kan ha ytterligare en variant. Det är nämligen när vi har en dominant allel och en recessiv allel. Och då ser det ut till exempel på det här sättet. Jag har ritat den dominanta allelen här på den vänstra kromosomen och den recessiva på den högra kromosomen. Det spelar ingen roll vilken som är vilken. Det här är i alla fall två stycken olika alleler. Och den genotypen, den kallar man för heterozygot. Hetero betyder ju olika och zygot, återigen det var det här med äggcellen och så, den befruktade äggcellen. Och den här kallas då för heterozygot. Och det kan vi skriva så här, stora A, lilla A. I det här fallet nu då så blir den heterozygota fenotypen, den blir röd. Och det är därför att den röda färgen dominerar över den vita. Hur går då monohybridklyvning till egentligen på cellnivå? Jo, nu ska vi ta och rita upp hur det blir när en F1-generation återkorsas. Och då har jag gjort så här igen. Vi har det. Det är F1 nu som ska återkorsas. Och de hanliga kromosomerna har jag gjort lite mörkblåa och de honliga kromosomerna har jag gjort lite ljusblåa. Och eftersom det här nu är F1 så råkade det bli så i Mendels försök att de här är heterozygoter. Ser du det? De har anlagat för röd blomfärg och för vit blomfärg. Så genotypen är heterozygot här hos både hanen och honan, men fenotypen är röd. Så därför ritar jag också runt omkring här. Jag vill säga att det här är diploida celler och de här blommorna, de blir röda. Så här. Så att fenotypen är röd här även om genotypen är heterozygot. När de här bildar gameter nu, när de här bildar könsceller, så sker det en reduktionsdelning. Antalet kromosomer måste halveras. Och i meiosen då, nu ska vi rita lite pilar här, så kommer då kromosomtalet att halveras. Och den ena kromosomen kommer att gå till den ena gameten och den andra kromosomen kommer att gå till den andra gameten. Eller egentligen mer korrekt att säga att 50% av den ena kromosomtypen kommer att gå till den ena typen av gameter och 50% går till den andra. Men vi kan lika gärna säga så här att en utav dem går till vänster och en utav dem går till höger på det sättet som jag har ritat upp här och som du ska rita i dina anteckningar också. Nu valde jag att göra de här cellerna gröna bara för att beteckna att det här är gameter. Det här är någonting annorlunda. De här är gameter och det här är haploida celler. Haploida gameter skriver jag här ute. Och när det nu kommer från en hanlig växt så kallas de här gameterna för pollenkorn. Så det tar du och skriver i din anteckning också. På samma sätt i princip blir det med de honliga könscellerna. Genom eios så bildas två stycken olika gameter. Vi får en gamet som innehåller Genen, den dominanta genen för den röda, den röda färgen och en gamet som innehåller genen, den recessiva genen då för den vita blomfärgen. Och just de här könscellerna hos den honliga växten kallas för fröämnen. Eller den honliga delen av växten kallas för fröämnen. Okej, okay. så här har vi pollenkorn och fröämnen. Nu ska de mötas och så ska de bilda nya diploida organismer. Och då kan de göra det på några olika sätt. Och det ska vi ta och titta på. så vi tar och rulla ner här? Så ska du se, hur ska vi göra nu vid befruktning? Så du skriver här i dina anteckningar befruktning och så skriver du gärna diploida celler här, för det är det som kommer att bildas vid befruktningen. Så ska vi ta och kombinera ihop en kromosom eller en pappa gamet, ett pollenkorn, och en mamma gamet. det vill säga ett fröämnen. Och vi börjar med att kombinera ihop den gameten där med den gameten där. Och vad händer då för någonting? Jo, jag ritar lite pilar här. Och så ser du här att från pappan så får vi den dominanta allelen för röd färg. Det är det vi har här. Och från mamman får vi likaledes den dominanta allelen för röd färg. Och då kommer vi att få att det här blir nu en homozygot. Homozygot, stora A skriver jag bara här. Enkla lite grann. Och den här får då fenotypen röd. Så den här växten kommer att bli röd. Så det är ett sätt som gameterna kan kombineras ihop på. Att vi får den dominanta allelen från fadern och den dominanta allelen från modern. Men det kan ju också, om vi fortsätter med den dominanta allelen här från fadern, att den kan kombineras ihop med den här gameten. Och då får vi istället på det här sättet. Vi får nu en heterozygot. Där vi har den dominanta allelen från pappan och den recessiva allelen från mamman. Men vi har Så vi skriver det här. Det här är en heterozygot, men vi har fortfarande fenotypen röd. Så det här var det andra sättet som de här eh, gameterna kan kombineras ihop på. Nu kan vi inte kombinera ihop den här gameten på flera sätt. Den kan bara kombineras ihop med den eller med den gameten eftersom en han-gamet måste paras ihop med en hon-gamet. Men vi kan fortfarande para ihop den här med lite olika gameter. Så vi ska pröva att göra det. Den här gameten nu den, med den recessiva allelen från pappan kan kombineras ihop med den här med den dominanta allelen från mamman på det här sättet. Då får vi återigen en heterozygot äh, äh, individ här vid befruktningen. Även den här kommer att vara röd. Därför att vi har det dominanta anlaget här, denna gången från mamman, som dominerar över det recessiva anlaget här från pappan. Den röda färgen dominerar över den vita och den här heterozygoten kommer då alltså att bli röd. Sista möjliga varianten, det är att vi kombinerar ihop den här gameten med den här. Och nu har vi då att vi har två stycken recessiva alleler som kombineras ihop. Och eftersom här inte är någon dominant allel med alls, den här är homozygot-recessiv, så kommer den här blomman att bli vit. Och det här skriver vi upp för säkerhets skull också, att det här är ju F2-generationen. Och nu ser du, här har vi förklaringen till att Mendel fick just de här resultaten. Att tre fjärdedelar utav F2-orna kommer att vara röda och en fjärdedel utav dem kommer att vara vita. Det vill säga 75% kommer att ha fenotypen röd. Och 25 kommer att ha fenotypen vit. Det här kunde ju inte Mendel förklara eftersom han inte visste lika mycket om kromosomer Men vi kan förklara det. Du kan förstå det nu också när du har tagit av de här anteckningarna i ditt anteckningsblock. Man kan förenkla det här lite grann för sig och göra ett korsningsschema. Och när man ska göra ett korsningsschema, då ska man först börja med att skriva upp vilka olika typer av gameter man får ifrån honan och ifrån hanen. Så du börjar med att göra, eller vi börjar med att göra en tabell på det här sättet. Vi skriver i tabellhuvudet här vad vi har för diploida celler och vad vi har för haploida gameter hunan här allra först har den diploida cellen. Då talar vi nu om vilken genotyp det är. Genotypen är stora A, lilla A. Men när det sen bildas gameter så säras de här ju på, eh, från varandra. Och de haploida gameterna som bildas då, det bildas stora A och lilla A kommer de här gameterna att ha. Genotyp kan man säga där. För hanen här, tar vi rita ritar strax under, det är samma sak här att när vi korsar F1 med varandra, båda två är heterozygoter, så hanen här även den är stora A, lilla A, heterozygot här i sin genotyp. Och de här gameterna de blir exakt likadana för hanen, nämligen att vi får stora A och lilla A på det här sättet. De här gameterna är det som vi ska kombinera ihop i ett korsningsschema. Vi fortsätter med korsningsschema här och då brukar det vara så faktiskt att man sätter honans gameter, sätter man över till här och hanens gameter sätter man på sidan. Det spelar ingen större roll, det råkar bara vara så att man gör det. Så hanen och honans gameter ska kombineras ihop. Honan har ju gameterna stora A och lilla A. Och vi börjar med att titta på hanens ena gamet, nämligen det stora A. Och när den kombineras ihop med honans stora A, ja då får vi en ny diploid individ med genotypen stora A, stora A på det sättet. Och har vi att hanens stora A kombineras ihop med honans lilla A, ja då får vi istället en igåt här med stora A, lilla A. Sen har vi då hanens lilla agamet. När den kombineras ihop med honans stora agamet, då får vi återigen en heterozygot. Och då är konventionen faktiskt så här att även om hanen, man kanske skulle tänka sig att man skriver lilla a, stora a, men man gör faktiskt inte det. Konventionen är att för heterozygoter så skriver man alltid den dominanta egenskapen först. Det brukar vara så helt enkelt. Så vi får även här att det blir stora a, lilla a. Och har vi då i en fjärdedel fallen att hanens lilla agamet kombineras ihop med honans lilla agamet. Ja, då får vi en homozygot lilla a, lilla a på det här sättet. Och då kan vi konstatera just det här att de här tre varianterna, det är de som blir röda i vår klyvning här i vår korsning. Och de röda här då, ja vi skriver 75% röda och 25% vita. Och så skriver vi också någonting som kallas för klyvningstal. Klyvningstalet vid monohybrid klyvning, det är 3 till 1. Och det betyder just att vi får tre stycken, eller motsvarande 75% av individerna, som visar upp den dominanta egenskapen. De visar alltså en dominant fenotyp. Och 25% av de här, det som står för etan här, visar upp den recessiva fenotypen i det här fallet. Alltså de vita blommorna.